Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Wow, det känns lite kul men overkligt att säga så. Ja, jag har funderat länge på det här med om man ska starta YouTube eller om man ska eller man inte ska eller sådär. Men jag tänkte att nej, det kan vara kul att testa på liksom. Ja, vad ska vi göra idag? Klockan är 20:12 här. Det är fredag så helgkänslan, den har vi också. Men ja, det är inte så mycket planerat i min dag just idag. Jag har spenderat min morgon åt att städa och göra i ordning och allt sånt där här hemma för helgen. Och nu så tänkte jag ta mina småttingar på promenad. Jag kan visa här. Här har vi Olly. Hej Olly. Hej, go for a walk. Yes. Och så har vi Lumi. Do you wanna go for a walk? Yes! Yes. Yeah. Så ja, som sagt, de här är lite taggade för en promenad och jag tänkte att det skulle kunna vara kul att ta med er på också. Så ni får helt enkelt följa med. You lie awake while the world's asleep. You've made mistakes and you're but now's the time. The alarm goes off, but you feel too weak. Your soul's too heavy for your feet. But now's the time. Open your något som jag verkligen älskar med att bo just här är för att det är så himla tyst. Det är liksom, jag menar ni ser ju här, det är så mycket hus här uppe. Vi kan gå upp här så får vi se. Det är liksom så mycket hus. Både här och ovanför och runt om här. Men det är liksom aldrig, det är inte många som bor här heltid. De kommer att gå liksom på helger och sådär. Men det är liksom, that's it pretty much. I princip, ursäkta min engelska. Ja, den här, det kommer vara lite svengelska ibland så där här för att som sagt, jag bor ju inte i Sverige utan jag bor i Nya Zeeland. Jag har varit här ungefär 3 år nu. Vilket är helt galet att tänka mig att jag inte, alltså att jag flyttade utomlands på stället. Jag tänker fortfarande att jag är på semester. Jag har inte flyttat utomlands än. Men i alla fall så här bor vi. Det är en liten, jag ska inte kalla det stad, men by troligtvis. Och det är oftast väldigt, väldigt tyst här. Och jag älskar det. Jag tycker det är så mysigt. Och de här uppskattar det så mycket också. Så himla härligt.
And know you're free to come alive. You gotta live it while you can. We only get one life. Look to the sky. Don't ever. Hemma igen. Det blev mig. Hej. Is it toy? Is it toy? I alla fall, vi kom precis hem nu från vår lilla promenad där. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att följa med och se lite hur det ser ut här. Jag funderar på att börja vlogga lite och göra lite videos och sådär. Så framförallt ni hemma i Sverige kan ha möjlighet att se hur det är att bo utomlands. Hur det är att ha i princip packat ihop en slav lite kan man säga och valt att starta lite av ett nytt liv fast utomlands. Jag hoppas att ni ska tycka det var kul att följa med, men precis som jag sa där, jag kan ju berätta det i en annan video kanske, hur det kommer sig att jag valde Nya Zeeland och sådär. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt det var kul att följa med oss idag. Väldigt kanske enkel vlogg, inte så mycket. Så, men ja, jag har inte så mycket mer som händer idag. Annars hade jag gärna visat upp det också. Men ja, vi ska bara i princip vara hemma, ta det lugnt. Troligtvis titta på ett par filmer nu för att det ser ut som att regnet håller på att börja komma in över Nya Zeeland. Men ja, tack så mycket för att ni har tittat. Jag uppskattar det så mycket. We're gonna come here and say goodbye. Yes. Så, ja. Ha en bra dag allihopa. Tack så mycket för att ni tittar. Hej då!